Pingolotossa mukana. Jakob Statsneidens telefon. Pietarsaaren seudun puhelin. Sparbanken säästöpankki. Den äkta danskaalan. Lokalförsäkring, lähivakuutus. Applåd för Peter Svanström Band. Äntligen är de tillbaka här och idag så inledde de vår bingolotto med Underbara kvinna. Ett stort och hjärtligt välkommen till er allesammans, både våra gäster här i studion, orkestern och ni där hemma framför allt. Jag hoppas att ni ska trivas tillsammans med oss här ikväll. Massor av fina priser har vi att lotta ut och massor av trevliga överraskningar och annat skoj. Oikein paljon tervetuloa tähän iltaiseen bingolottoon ja niin kuin näitte, niin soittamassa tänä iltana on Peter Svanström Band ja suomeksi Ihana nainen oli tämän biisin nimi ja ihanaa musiikkia se olikin.
Vielä kerran oikein tervetuloa tähän iltaiseen bingolottoon, missä meillä on myöskin tämmöinen erikoisvieras tänä iltana. Vår lådgäst heter Roland Björkblom och kommer från Töjby och där sitter Roland och ska få välja en låda så småningom. Roland Björkblom on meidän laatikkovieras ja ihan tässä ohjelman keskiosassa hän sitten valitsee laatikonsa. Från Jakobstad kommer Mikael Österblad och han vann Jakobstadspaketet senaste gång vi spelade här för 2 veckor sedan. Mikael Österblad tulee Pietarsaaresta ja hän voitti Jeppis-paketin ja on sitten ostellut vaatteita. Ja meillä on kauhea ääni tässä, mutta en tiedä miksi. Vi har någon sorts rundgång här, men där sitter Mikael Österblad fortfarande ändå. Fastän vi har rundgång. Välkommen Mikael med familj. Hoppas ni ska trivas här ikväll. Notarius Publicus, meidän virallinen valvoja, är förstås Bosanfrid Höglund. En stor applåd för Bosse. Välkommen! Och Bosanfrid han ser som vanligt till att precis allt går rätt och sen kommer han också och hjälper oss med våra julgäster senare i programmet. Våra gardiner kommer från Atelier Hemmiljö, meidän verhot tulevat Atelier Hemmiljöstä ja kalusteet, våra möbler, KK-möbler i Närpes Närpiöstä. Och någon som inte kommer från Närpes, men i alla fall söderifrån, en lång och gänglig yngling vid namn Leif Loket Olsson. Välkommen till Österbotten, Leif. Tack så mycket. Tack så mycket. Ja, trevligt att vara här igen. Får säga. Det är inte så ofta jag leder ett bingolottoprogram nu. Nu ska det bingolott igen. Nu ska det bli här uppe i de här trakterna. Det har säkert varit nu en, vad kan det vara, 10-15 gånger säkert, minst. Vi har haft väldigt trevligt tillsammans under årens lopp här och det var... Jag tror det var 7 eller 8 år sedan jag var här första gången och nu ska vi ha riktigt trevligt idag. Men när jag flög från Göteborg idag så var det ungefär samma väder faktiskt som det är här uppe. Vi har ungefär samma väderlek idag. Det var plus 7-8 grader, det tror jag det var när jag kom hit också. Flög från Göteborg med Finnair till Helsingfors och rätt upp till Kronoby här. Gick alldeles utomordentligt bra. Och så går du direkt flyg härifrån imorgon direkt till Stockholm och sen till Göteborg. Så det är faktiskt inga problem att förflytta sig alls trots att man tycker att man är så långt hemifrån som man är. Och när ni fick snövädret här förra... Ja, vad var det i måndags sista så här, då hade vi lika mycket regn i Göteborg. Det regnade 70 mm där nere, så vi har haft översvämning istället för snö. Snön kommer säkert till oss också. Jag har varit och sålt lotter också i Kronoby, en butik där nere. Sålde slut på alla lotterna som fanns och så har vi varit här i Jakobstad på K-marknaden och sålt hur många lotter som helst. Jag vet att det är jättemånga som spelar och de som köpte ut dem här, de har de signerade också. Det kan betyda lite extra tur här. Extra tur, Katti, eller Katta. Nu står du där borta. Nu gäller det. Nu gäller det. Bingo 8. Nyt on bingo 8 vuoro och som gäst här idag så har vi faktiskt en ung dam och inte alls någon flicka. Men bingo 8 så sträcker ju sig faktiskt och här kommer 8. Nu är han på hugget då det är brudar i farten och då ska det kramas. Ja, det är Simon. 8 gillar dig med samma. Du är en ung dam. Du är inte något barn och mera, det ser jag ju helt tydligt. Hur gammal är du? Jag är 14 år. Och du heter? Anna Maria Sundfors. Och kommer från? Järnropstad. Precis. Mm. Och kompisar har du med dig i soffan. Yeah. Mamma och pappa fick lämna hem. Yeah. Du klarar dig bra utan mamma och pappa här. Bingo, visst. Yeah. Vad kul. Du har en lite äldre tjej med här. Mm. Nu ska vi se då vad som har blivit fixat åt dig här. Är det många som har sagt något att ska du till bingolotto? Nej, inte så många. Inte så många har sagt det, nej. Men kanske nästa vecka så säger det till dig. Så vi såg ju dig där. Nej, men oj. Ska vi börja med samma? Okej. Ja, ettan eller tvåan? Ettan. Ettan, då hjälper jag dig med den. Estrella, tycker ni om chips? Ja! Någon tycker om chips i alla fall efter vad de skriker. Ni är 3 tjejer här. Ska du dela med dig någon då? Ja. Du ska nog dela med dig. Jag tror nog att det blir det grövsta laget för dig. Kompisarna ser nöjda ut. 3:an eller 4:an? 4:an. 4:an, då får du dra själv. Öström, guldboden. Wow! Får se vad det blir. Ett liten veckaklocka. Mm. Hur är det på morgonen? Är det tungt att stiga upp? Ja. Helt ont att stiga upp, men nu har du hjälpen i form av en blå klocka från Öström. Mm. Mm. 5:an eller 6:an? 6:an. 6:an, då drar du själv igen. Tropiclandia. Bra!
Nu får ni åka iväg till Vasa. Mm. Hela gängen räcker det åt. Så nu får ni och plaskar och ha jättekul en hel dag vid Tropiklandia. Åker ni med, tjejer? Ja, det åker med. Mm. Mm. Så nu får du få hem och vädra simdräkten. Ja. 20 eller 8? 20. 20. Har du bestämt dig lite färdigt? Nej. Skanfoto. Tycker du om att fotografera? Ja. Det gör du. Där kommer, hör du, den kamera som... Du skickar in hela kameran och allt, och där är med framkallning och allting med, får du på en gång. Högst upp då, Albert, Bertil eller Cesar? A. A som är Albert. Då ska vi se vad det står. Nelson står det där och JVC. Det låter som musik. För mina öron i alla fall. Ser du bara? Mm. En stereo. Det var väl inte så illa? Nej. Nu får du dunka på till mammas och pappas förskräckelse. Ja. Tycker du om musik? Ja. Har du någon sån där favoritband? Förutom Peter Svanström förstås. Nej, inte speciella. Inte speciella. Nej. All musik är bra. Ja. Hör du, Anna-Maria, nu skulle jag vilja ha din hjälp. Mm. Om vi lättar på locket här så vill jag att du gräver djupt och så drar du fram någon som får vara gäst i nästa vecka. Eller om 2 veckor förstås, den 17:e. Tack. Och sen får du dra 3 till som ska få såna här häftiga mössor. Ska vi se då vem som blir gäst. Jo, det blir Christian Ahlstedt på Ekovägen i Jakobstad. Och Christian, han är 12 år. Och där har du hittat 3 till. Tack så mycket. Christian Ahlstedt alltså. Och jättefina lippisar får Sebastian Nord, 5 år, också i Jakobstad. Kevin Granlid i Sundom. Och här står att Kevin är snart 4 år. Det är väldigt viktigt att man är snart. Och Nyman Lotta som är 5 år. Nyman Lotta Pietar Saaresta, viisi vuotta, sa myöskin lippiksen. Men gästen, han heter Christian Ahlstedt från Jakobstad. Och Christian är 12 år. Nu vill vi ha mera musik med. Med reklam ska vi ha först. Ja, precis. Sen blir det musik. Från tekniset Nelsons i Närpes finner ni det mesta inom elektronik. JVC-tvn, stereon, bilstereon med mera. GSM-telefoner, mopeder och cyklar av olika märken. Hushållsapparater. Välkommen till affären med 1000 förmåner. We'll be right back.
Det heter den här låten. Jag förra gången var det underbara kvinnan och så åkte katten rätt in i bilden där. Ja, var inte underbart. Ja, härligt, ja. Härligt. Följ med, det hoppas ni gör allesammans. Nu ska vi alldeles strax börja spela. Men det där med Bingo Otto, Ottos tävling, kanske du ska berätta lite om också. Ja, Otto kommer ju in här idag med olika bokstäver igen, alla barn. Och då ska ni ju följa med och bilda. Jag tror Otto kommer att avslöja ikväll vad är namnet på hans flickvän. Så det kan vara ett flicknamn. Eli kaikki lapset, niin seuratkaa sitten, kun Otto tänä iltana kertoo, että mikä on Otton tyttöystävän nimi. Mm. Kohta pelataan bingo 1 ja tämmöinen on voitto. Nu, ja. Fram med bingo-lyckan, för nu ska vi spela bingo 1. Och det här kan man vinna. Titta noga nu vad ni kan vinna här. Ställ till en fin måltid. Hämta färska råvaror hos din gåköpman. Gott och närande, allt från förrätt till efterrätt. Kun haluat tarjota parasta, käy K-lähikauppiaallasi. Parasta raaka-aineista teet hyvää ja maukasta. För den goda sakens skull, K-köpmännen. Nu är det alltså 100 mark K-köpmännen som har vinner här i första spelet. Och tänk på det att får ni en bingo så ring snabbt. Vi ska ha 3 lådor efter varje bingo. Nu börjar vi, va? 100 markkaa K-kauppiaat, tässä on voittoja. Muistakaa sit soitelkaa nopeasti. Nyt ruvetaan pelaamaan. Så kommer då första numret här. Alldeles strax rullande. Ska vi se. 28. Då ser du det. Där uppe i rutan. 28. 28. 86. 86. 86. Sjuttionio. 79. Och alla barn, Otto har varit in med en bokstav och bokstaven är L. 38. 38. 38. Siis Otto on tuonut L-kirjain eteen, eli L. Nummer 6. 6. Numero 6. 71. 71. 65. 65. 65. Och där sitter Otto med en bokstav igen. Otto har en O. 53. 53. 53. Otto on tuonut kirjain O. 52. 52. 52. 70. 70. 70. 29. 29. 29. 41. 41. 41. 73. 73. 73. 15. 15. 15. 16. 16. Numero 16. 72. 72. 72. 56. 56. 56. 37. 37. 37. Godnatt. Nej, inte nära heller.
20, 2-0. 20. 1 är 1. Numero 1. Nummer 2, en 2. Numero 2. Seitsemänkymmentäkuusi. Kuusikymmentäyksi. Och där hade vi bingo. Där var det bingo, ja. Där var det bingo, ja. På 61. Och jag var inte ens nära någonting här heller. Jag fick en trea, det var det enda. Ja. Grattis alla ni som har fått en rad. Ni har alltså vunnit 100 markåköp, men det är inte fysiska. Nej. Och när jag vojta gillar satta markar kåkaupiat. Nu ska vi snart få det första samtalet här i... Nu har man alla lådorna att välja på, 10 stycken lådor så småningom. Mm. Får vi se vad det blir. Spänningen är olidlig. Ja. Ska det komma något? Var har du lärt dig det? Ring, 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 ring. Ja. Det tar väl lite tid innan första blir inkopplat. Det tar det alltid, ja. Det gör så lite grann. Det är långa ledningar från växeln. Ja. Jag såg i alla fall att någon i publiken låg väldigt bra till, för alla satt så, men det blev inget. Det var väldigt koncentration i publiken. Ja. Det är alltid roligt att se på bilderna från publiken. Absolut. Mm. Ja, hur har vi det med telefonsamtal? Kan vi få ett litet besked? Är det problem eller är det bara att det tar lite lång tid? Det kommer alldeles strax. Det kommer alldeles strax, ja. Det kommer alldeles strax. Ni har inte haft någon snö i Göteborg ännu, men jag hörde att ni håller på att svämma över där. Ja, vi hade svängat. Ja. Hallå, hallå! Hallå! Ja, vi är Backa. Hej på dig! Hej, hej! Vad heter du i förnamn? Bo. Välkommen, Bo. Tacka. Och du bor, sa du? Pötta. Ja, och det ligger för mig omöjligt att säga. Var ligger det från Jakobstad? Närpes. I Närpes? I Närpes. I Närpes. Dit har du varit. Är du tomatodlare? Nej. Det är nästan många som är det där, du. Det är nog. Vad gör du då? Jag är bond. Du är bonde? Jag är bond. Ja. Har du mycket djur? Jag är före detta bond. Du är före detta. Är gården elag nu när du har lagt av, eller är det någon som driver den vidare? Dottern har börjat på. Vad härligt. Mm. Har de kossor? Ja. Har haft, ja, men har hon några? Jag har bara får. Får? Får. Det är inte det sämsta. Nej. Ja, det blir dåligt med mjölk. Mm. Vilket nummer ska du ha på din låda, tycker du, Bo? 1-10, du får välja vad du vill. 7. Nummer 7, ja. Den ser väl läskig ut här, så ska jag gå på den här sidan. Här har vi 7. Finär, Forrestar, du. Ska vi se här. Forrestar Finär för 2 personer. Du har vunnit en underbar Stockholmsweekend på Arnica Hotel Forrestar, och du flyger säkert med Finär. Och det kan jag garantera, för det har flyger jag också med. Den är värd 4000 mark. Jaha. Gratulerar. Tackar. Hej med dig. Hej. Hej. Forrestar i Stockholm när du vill trivas. Allt du behöver under samma tak. Forrestar Tukholmassa. Ny morgonförbindelse från Kronoby till Stockholm måndag till lördag. Uusi aamuyhteys Kronobystä Tukholmaan maanantaista lauantaihin. Illaksi kotiin. Finnair. Resan bokade hos Jakob Tours Jakobstad. Matkan varat Jakob Toursilta Pietarsaaressa. Bo Närpiöstä voitti siinä tämä upea paketti Finnair Foresta. Arvo 4000 markkaa ja lähtee nyt sitten reissulle. Ja joka laatikossa muuten tänään on tämä tanssigaala, joka on 18.11. jäähalle Kristallissa. On 1 lippu, siinä soittaa Lasse Stefans ja Fernandos. Ja myöskin joka laatikossa tänään on 2 lippua tähän kauppiasmessuille Pietarsaaren, eli muistakaa. No ringer igen, hallo, hallo. Hallo. Vad heter du? Barbro. Välkommen, Barbro. Ja, tack. Var bor du då? I Årvik.
Och det ligger i förhållande till oss nu? En 50 kilometer. 55 mil härifrån? Ja. Mot Vasa? Ja. Ja, då har vi det. Inringat. Ja. Vad har du gjort idag? Va? Vad har du gjort idag? Nej, inte något skilt ute. Vad har du gjort? Inte något skilt. Inte något särskilt? Nej. Nej, inte något särskilt. Du har väntat på kvällen? Ja. Ja. Nu ska du få en låda här, Barbro. Ja. Sjuan har gått, vad väljer du? Åtta. Då tar du åttan här nere. Mm. Då kommer den. Trippel. Ja. Trippel, ser du. Nu blir det grejer där. Du har 1000 mark fritidsresor i potten. Ja. Och nu ska du fritt välja bland färger och siffror. Du måste ha tre lika för att se hur många gånger 1000 du vunnit en resa. Det är den där vi ska gå till nu, va? Ja. Du känner till detta? Ja. Det är denna vi ska gå till. Det är den vi ska gå till. Det är denna vi ska gå till. Fritt välja bland färger och siffror. Vad ska du välja? Du ska ha tre lika för att se hur många gånger 1000 du har vunnit. Ettan, grön. Röd etta. Ja. Fem, du. Du ska ha tre lika. Ja. Och sen tar du? Gul tvåan. Tvåa gul. Ska vi se om det är en femma här också då? Jag var lite snicknare. Ja. Och sen? Tre lila. Lila tre. En fyra. Och sedan? Blå tre. Blå tre. Ja. En femma. Nu har du två femmer. Och så har du en till nu då. Två. Gröna tvåan. Mm. En tvåa. Då får du fortsätta. Röd fyra. Röd fyra. Tror du det är två femmer på samma rad där? Kan kanske vara. Det var en fyra. Då har du två fyror också. Mm. Och grön fyra. Grön fyra. Det tror jag är bra, ser du. En ja. Femma! Har du sett, Barbro? Ja. 5000 mark fritidsresor. Du kommer långt på det, du. Ja. Du tycker om att resa, va? Ja. Det undrar jag. Det lät inte så på det nästan. Ja. Lite lagom sådär tycker du om att resa. Ja. Gratulerar. Tack. Hej då. Hej. Hej då. Tack. Soita 09 500 500 ja tilaa Free Teach Reissorin uusi talviesite tai nouda se lähimmästä matkatoimistosta. Barbro Oravaisista voitti näin 5000 markkaa tätä triplaa. Eikö se ollut hyvä voitto? No, perfekt. Ja, inte vet jag vad hon sa, men det var säkert bra. Men du svarade väldigt bra. Jag frågade, var inte en bra vinst? Jo, visst var det. Ja. Hallå, hallå. Ja, hallå. Vad heter du? Kristina. Välkommen, Kristina. Och du bor i Kristinestad förstås? Nästan, jag bor lite norr om i Korsnäs. Ja, hur långt är det från Kristinestad? Ja, 70 kilometer. Ja, det var ju nästan nästgårds. Välkommen till oss! Ja, tack så mycket. Och nu är det din tur. Du vet, Katta sa det på finska förut, jag vet inte om alla kan finska. Jag kan det definitivt inte. Det är dansbiljetter också till Kristallen som man vinner en dansbiljett här. Med Lasse Stefans och Fernandos ifrån Värmland. Sångaren Anders Nordlund där låter precis som Christer Sjögren. Kan det bli godare, du? Mm, det är jättebra. Ja. Och sen är det två också biljetter till Köpmannamässan i Jakobstad 18-19-11. Nu ska du ta en låda här. Ja, då tar jag nummer 10 om jag får. 10 tar du på kanten här då. Här kommer den. Bingo-kryssning. Ja, tack. Bingo-lotto-kryssning. Du har vunnit en Lucia-kryssning med bingo-gänget till Stockholm i december. Jättegod mat och julshopping och underhållning. Och det är värt 5000 mark. Tillsammans med hela gänget ska du ge dig iväg på en sån kryssning. Ja, det blir säkert kul. Det blir fantastiskt roligt. Grattis. Mm, tack så mycket. Hej, hej. Hej då. Hej. Niin, siinä oli sitten Neitokainen, joka voitti tämä bingo-risteily, ja arvohan on 5000 markkaa, ja joulukuussa lähdetään sitten risteilemään tuonne Tukholmaan, ja ollaan nyt oltu aika monta vuotta ja pidetty todella hauskaa. Vi har haft väldigt roligt på de här kryssningarna. Då borde vara med någon gång. Ja, det skulle vara trevligt. Mm. Vet du vad vi ska ha nu?
Vad ska vi ha nu? Nu ska vi ha dragningar här, förstår ni, bland alla föreningar som strävar och säljer lotter. Det är viktigt att ni gör det, för det är pengar att tjäna. Och dessutom är det roligt med det här spelet. Ju fler lotter det sålda, ju mycket roligare blir det. Ju större vinster kan man ha allting. Nu ska vi se vilka föreningar som vinner 1000 mark. Ja, och tre gånger drar vi 1000 mark. Kolma kertaa 1000 markkaa seura arvonta, eli seurat, jotka ovat myyneet 100 arpaa ja enemmän. Ja tässähän on rutka jengi nyt, joka kilpailee. Får se vem som vinner. Du får gå närmare, hör du. Solv IK. Vad gör de? Solv IK, ja, hör du säger det. Det är nog en idrottsförening. Ja, ja. Sälja lotter gör de i alla fall. Ska vi se sen då. Jag tror vi börjar ha lite dåliga ögon, hör du Leif, då vi får gå så nära. Korsholms högstadium. Ja, trevligt. Det är alldeles utanför Vasa, Korsholm. Strax norr om Vasa. Trevligt med skolungdomar som förstår sig på att förtjäna pengar. Jakob Marathon från Jakobstad. Det är snabba gossar och tjejer. Ja, det är uthålliga också. Det är uthålliga, ja. Jaha, det var det. Det kommer fler sådana här så småningom. Vi får väl ha lite reklam innan vi går vidare i programmet också. Vi tar lite reklamblock nu när vi fortsätter. Kommer det. Denna vecka får du Cancerföreningens tidning och gåvobankgiro i din postlåda. Stöd Nejdens cancerförening och forskning. Var med i cancerinsamlingen. Tillsammans övervinner vi cancer. Vinterns stora däcksnyhet, Gislaved Nordfrost 3, gjord för nordiska förhållanden. Talven utusrengas Gislaved Nordfrost 3. Kontinentalgruppens däck från oss och våra återförsäljare. Kvalitet, komfort, ekonomi. Laatu, ajomukavuus, taloudellisuus. Mennään messuille, messuille. Mennään messuille, messuille. Den äkta dansgalan i Kristallen, 18.11 20.00. Lasse Stefans och Fernando spelar upp till dans. Förköp på lokalförsäkringarna i Österbotten, nästa södra tulle. Lasse Stefans och Fernando spelar upp. Välkommen från när och fjärran. Välkomna tillbaka då efter all den här reklamen, inte minst för den här dansgalan. Ska ni absolut gå på vilka band, Lasse Stefans och Fernandos. Här står en jättenervös tjej, Ann-Sofie Bäcklund. Hur står det till? Det är bra. Är du lite nervös? Ja, så det är smått. Det gäller en bil kanske, vet du? Du kommer ifrån? Jag kommer från Petalax. Och gör annars vad då? Jag jobbar på resebyrå. Så du är van att resa långt i alla fall? Så du är inte så noga med det där säkra, ju lite mycket resor. Det andra är lite mer chansartat där med bil. Ja, vi får se vad du väljer om det blir så. Välkommen. Tack. Och sen har vi Sven-Erik Berghus. Välkommen, ja, Sven-Erik. Tack. Du kommer ifrån Kristinestad. Ja. Känner du det då? Ja, sådär. Såg du programmet förra veckan? Ja. Hur kändes det? Ja, jag slängde lappen först, men sen började jag kolla på nytt sen och så var min nummer som var min. Man tror ju knappt att det är sant. Nej, nog sant. Ja, men nu är du här. Där är jag. Hur ser du går. Ja, precis. Och så har vi längst bort här och sett Högberg för Jakobstad. Du har inte haft någon lång resa, du? Nej. Har du haft någon tur tidigare i det här spelet? Jo då. Men inte sån här tur? Nej. Vad är det mesta du har vunnit? 4000. Ja, det är inte fyskan det. Nu är det så att Katta ska nu hålla fram 3 stycken kort. Och på 2 utav de korten så finns det bingolotto, står det. Och på det tredje är det en ful gubbe, står jag i vägen nu. Är det en ful gubbe? Och nu ska ni, du får börja välja ditt kort. Håll nu så de inte ser. Och visa inte bara. Visa inte, utan håll det nu. Så ja. Och så tar vi det. Och så håller du ner det.
Nu har ni varsitt kort. Och den som får den fula gubben går tyvärr inte vidare till nästa omgång. De andra tog gå vidare till nästa omgång. Men den som får den fula gubben får väl något, va? Lite tröstvis i alla fall. Och så har ni ju alla fått ändå. Och eftersom det är så små kort nu så gör vi så att vi visar ett i sänder och så tar ni en närbild på det. Så nu ska du alldeles strax när jag säger visa ditt. Är ni med nu med kameran här så det blir en närbild på den här så vi kan se om det blir en ful gubbe eller en bingo, va? Är han med här nu på det kortet bara? Detta kortet bara. Zooma in det nu så det blir jättespännande. Hon har det längst ner där. Oh, vad spännande. Gå nära nu. Visa! Bingolotto, hon har gått vidare till nästa omgång. Ta närmare så vi ser Bingolotto. Det var svårt att se detta också. Det är så, så ska det vara. Så tänk på det vara. Nu. Ja. Nu är det 50. Du har gått vidare. Du ser nöjd ut. De har 50% chans att gå vidare. Och nu är det alltså Sven-Erik som alldeles strax ska visa. Har vi zoomat in? Nu kommer. Visa nu! Bingolotto. Visa det kartet. Ja, andra sidan. Jag skulle gjort så. Titta där i gubben. Där var fulingen. Där var fulingen. Men han får en tröstekram. Ja visst, gratulerar i alla fall. Och de här två ser väldigt nöjda ut. Det gör det. Lycka till, samma sur som fasen var. Lycka till och så vidare. Välkomna tillbaka. Nu kan ni gå och sätta er och ta det lugnt en stund. Jag har gått vidare till andra omgången i alla fall. Det är inte fyskan det. En nitrogen. Ja. Ta en nitrogen-tablett nu. Sven-Erik lähti ottamaan vähän nitroa. Hän sanoi, että pärjää nyt sitten loppuosan kanssa. Nu är vi spelar igen, va? Ja, nu ska vi se vad vi kan vinna för någonting. Titta här nu, ska vi spela alldeles strax. Bingo 2 ja tässä on voitto. Nyt saat kotimaista mysliä. San Mysli. Se on sun mysli Suomesta. Okej. Müsli för 100 mark, det skulle vi behöva. Nu blir man stark som en björn. Det blir man, ja. Brum, brum på som dig. Nu är det bingo 2, nu börjar vi. Müsli är sadalla markalla, tässä voitetaan. Ja. 21-21. 21. Och Ottoa kom in med T. 90-90. 90. Ja Otto on tuonut kirjaimen T. 82-82. 82. Åttioåtta. 88. Det var väldigt höga nummer. Ja. 22. 22. Sitter tre koncentrerade tjejer. Ja. De kommer att bli bingo-proffs. Nummer 4. 1-4. Nummer 4. 34-34. 34. 26-26. 26. 26. Var är 26? 11-11. 11. 5. Nummer 5. 32-32. 32. 16-16. 16. 84-84. 84. Det är mycket folk i studien, ja. Ja. 46-46. 46.
41 41. 41. Där är min jobbakompis i bild som bäst. Mm-hmm. Ja. Nummer 3, en trea. Nummer 3. Sjuttiofem, sjufem. Fyrtiotre, fyra, tre. Neljäkymmentä, kolme. Trettiosex, tre, sex. Kolmekymmentä, kuusi. Tjugofyra, två, fyra. Kaksikymmentä, neljä. Ja, två, tre. Ja, då två treor. 70, 70. 70. 71, 71. 71. Där är vi. Åh, vilket vackert par. 39, 39. 39. Tyckte ni att vi tittar rätt upp i himlen så tittar på en tv-skärm här så vi kan läsa siffrorna. Det var det som... 19, 1, 9. 9 toista. Ser lite klantigt ut om man tittar rakt upp. 80, 8, 0. 80. 25, 25. 25 ja siinä oli kakkosbingo valmiina. Onnea voittajille. San Mysli, 100 markkaa. 100 mark Mysli. Nu ringer det direkt. Vad det gör det. Toppen. Hallå, hallå. Hallå. Vad heter du? Helge Eriksson. Välkommen. Tack. Varifrån ringer du? Från Korskö. Från en ö? Nej, Korskö. Ja, Korskö. Ja. Det är en liten ö, eller? Nej, det är en liten by. Det är en liten by. Ja. Ja, men den slutet heter du på slutet i alla fall. Ja, men det är hört i Korsholm. Jajamän. Var någonstans, jag höll på att säga, var du köpt din lott någonstans? Ja, vi har köpt den. Jag har ett barnbarn som går i högstadiet som man säljer i Smesby. Precis så ska det gå till, du. Ja. Man ska hjälpa sina barnbarn och barn och allt med det här. Jajamän. Ja, vad har du gjort idag annars? Ja, vi har varit efter några barnbarn till dagis och så har vi varit och handlat. Ja. Det låter som du är lite pensionär, är du det? Ja, ja. Så du hjälper till att passa dina barnbarn och gå till dagis med dem och går och handlar och allt detta. Det är bra. Ja. Vad ska du ha för nummer på lådan? Ja, vad ska jag säga nu? Nummer 5. Femman, ja. Nu hänger jag en sån här direkt på den så vet vi att den har gått. Ja. Då kommer den här. Bema. Vet du vad det är? Ja, ja. Bema garageporter. Nu har du äntligen kunnat, kan du dölja din bil. Ja, jag har garage. Det är en fantastisk garageport där. Du kan imponera på grannen. De kommer vara så avundsjuka så det är inte klokt. Hela automatisk garageport av högsta kvalitet. Ja, tack ska du. Grattis. Tack ska du ha. Hej då. Hej då. Hej. Hej. Välkommen hem. Chamberlain dörröppnare och garagedörrar får du från Bema Systems i Närpes. Tervetuloa kotiin. Chamberlain, oven avaajat sekä auttallinen ovet saat Bema Systemsistä Närpiöstä. Siinä voitettiin sitten tämmöinen autoportti, todella upea semmoinen korkealaatuinen. Toivon mukaan se tulee hyvään käyttöön. Väitti kyllä, että hänellä on autotalli ja teiköhän se siitä. En fantastisk fin garageport den är, men han verkar inte sådär jättenöjd med märkningen vad han kastar på. Boom! Så han slängde på luren. Han har tänkt sig en resa jorden runt och vilken garageport. Hallå? Hallå, hallå? Ja. Vem är du? Jag är Benita Fors från Monsala. Mycket välkommen. Ja, tack, tack. Vad trevligt. Du bor långt söderut, du, va? Nå, jag är en 35 kilometer ifrån. Det var inte så långt, nej. Nej. Det var synd att garageporten gick nu. Att vad sa du? Hade du velat ha garageporten när den gick nu här? Nej. Alltså... Vilket nummer ska du ha då? Ja, vad ska vi ta nu då? Vad är ledigt då? Om vi tar nummer 1. Ettan tar vi, ja.
Har du gjort något särskilt idag? Jag har varit i jobbet. Vad gör du för något? Nå, jag är på kansli. På vilket kansli då? Nå, det är inne i Karleby. Ja. På ämbetshuset där. Ja. Är det många arbetskamrater eller är du tämligen ensam på kansliet? Nu är vi en 28. Ja, härligt. Det beror på vilken våning man pratar om. Ja, så är det olika våningar. Ja. Vilken våning sitter du på? Det är den andra. Ja, där är den verkliga kvaliteten, va? Säg ja nu, du har chansen. Ja, ja. Ja, det är bra. Nu tar vi ettan här. Ja, tack. Silja Line. Oj. Ska vi se. Du har vunnit en kryssning. Du får välja själv. Åka iväg och shoppa och kul för 3000 mark. Ja, tack. Var väl trevligt. Tack, tack. Grattis. Mm, tack. Hej då. Hej då. Så niin, voittaminen on ehdottoman tärkeä huomenna. Tutki näitä vielä illalla. God morgon, Mr. Laksa. May I introduce you to Miss Anderson? Munsalasta Benita voitti näin 3000 markkaa Siljaa. Ja tietysti Benita sai myös tähän tanssigaalaan ja Halli Kristalliin ja myöskin kauppiasmessuille lippuja. Mera samtal. Absolut. Ja. Glöm inte danskollebiljetten som ni får också köpmannamässan i Jakobstad. Hallå, hallå! Ja, hejdå. Vad heter du? Välkommen Stefan. Mycket välkommen. Tack, tack. Nu har du i alla fall redan vunnit dansgalibiljett du. Jaså du, jaha. Tackar, tackar. Och så två biljetter också till köpmannamässan i Jakobstad. Ja. Tycker du om att gå och dansa? Ja, ibland. Ja, Lasse Stefans och Fernandos du. Ja, ja. De känner du till? Jo. Tror jag inte. Ja. Har du någon sån här favoritorkester? Nej, jag vet inte riktigt. Vi var på Lotta Engbergs här förra helgen. Du, hur var det? Det var jättetrevligt. Ja, jag har varit ute och turnerat med Lotta Engberg och Lasse Berghagen och Jörgen Mörnbäck i en hel månad. Oj, och vi oj, hade oj. Så fantastiskt trevligt så det var inte klokt. Ja, det förstår jag. Och jag sjöng också. Jaså? Ja. Det skrattar åt. Ja, nej. Kul. Nej, men det var, ja, Lotta sa att hon hade varit här uppe och sa hon hade till och med gjort lite reklam för den här bingosändningen. Gjorde hon det? Kommer du ihåg det? Det kan hända, jag minns inte riktigt. Nej, det var så sent på kvällen och då hade du gått ett par timmar där, vet du. Jo, jo. Vilket nummer ska du ha på lådan? Ja, tre säger vi. Tre ska vi ta. Ja. Vem var det? Är det mer än du och din fru där, eller? Ja, min sambo. Sambo. Var hon som har vunnit. Är det hon som har vunnit? Ja, egentligen ja. Ska vi se här vad hon får här. Vasa. Vad kan det vara? Jag resa till Vasa, kan det vara något? Du har vunnit en rolig shoppingweekend i Vasa. Kläder, smycken och skor, hotell och mat. Ha det så kul i Vasa. 4000 mark är det värt. Tack ska du ha. Gratulerar. Tack, tack. Hej då. Hej, hej. Hej. Välkommen att bekanta er i våra guld- och silversmycken samt rikliga urlager. Vi har betjänat folk i Vasmed omnen i över 100 år. Tulla tutustumaan. Yraffär Oskar Marin i Vasa. Housuja alkaen 195 markkaa. We are family. Nu finns Neidens skoparadis även i Vasa. Välkommen på förmånliga skouppköp till Shoestop. Seudun kengaparadisi Shoestop nyt myös Vaasassa. Tervetuloa! Sokos Hotel Vaakuna, Jirivel Center, Mitti Vaasa. Avnjuten festlig måltid i matrestaurang Amarillo. Sokos Hotel Vaakuna, Revel Centerissä, Vaasan kaupungin sydämessä. Ravintola Amarillossa tarjoillaan suussa sulavia ruokalajeja. Näin voitettiin Vaasan paketti arvo 4000 markkaa ja siinä on hotelli, siinä on hyvää ruokaa, siinä on vaatteita, voi käydä ostamassa kenkiä ja vaikka mitä. Nu får ni göra som vi, kryp nära tv. Nu ska vi se vilka föreningar som vinner 1000 mark som har sålt lotter. Nu får vi gå fram till tvn och titta, för det är inte så stor tid. Seura arvonta.
göra här för vi är så... Va? Vi är på konstigt ställe här nu. Ska vi se, katsotaan kuka voittaa. Vi ska se vem som vinner. Maalax. Maalax IF, du. Maalahden. Ja. Kyllä, onneksi olkoon 1000 markkaa. Väldigt många som är på julen idag. Petalax. Petalax. IK. Ja. Ja, säger man i hörnet. Ja. Det var Ann-Sofie som tjua till. Krafthockey E89 från Närpes. Salut. Ja. Gratulerar. Nu blir det reklam. Nu blir det reklam. Denna vecka får du Cancerföreningens tidning och gåvobankgiro i din postlåda. Stöd Nejdens cancerförening och forskning. Var med i cancerinsamlingen. Tillsammans övervinner vi cancer. Kontakta Bennes Motor invid Riksvägen när det gäller populära Subaru-bilar. Vi presenterar Subaru Forester, perfekt i terrängen och på landsvägen. Esittelemme Subaru Foresterin mainiomaastossa ja maantiellä. Subaru Legacy, populär fyrhjulsdriven farmare som varit favorit i åratal. Kom in och provkör till Bennes Motor invid Riksväg 8. Älä epäröi, ota yhteyttä Bennes Motor Kasitiellä Pännäinen. Mennään messuille, messuille. Mennään messuille, messuille. Min fru och jag ville köpa ett flott hus vid havet. Men banken rekommenderade en mindre bostad som dessutom var ledig. Vi fick den uppfattningen att banken ville skydda oss mot svårigheter i framtiden. Vi är verkligen nöjda. Trots att vi inte har havsutsikt har vi pengar över att leva och resa för. Det kallar jag att ha omsorg för kunden. Aina. Nu ska det bli lappdrag så ska vi se vem som kommer som gäst. Jag gräver omkring här ordentligt så att det säkert blir rättvist. Lådgäst. Om två veckor. Om två veckor alltså. Ja. Nästa gång det är sändning om två veckor. Lådgäst så hit och få en låda. Det är Solveig Strömfors ifrån Malax. Solveig Strömfors, Malax. Du har vunnit en låda om 14 dagar. Och sen var det såna här fina nya skärmmössor som Otto sprang och hämtade. Så vi ska alldeles strax nya skärmmössor till Mats Norrgård i Närpes och Ingeborg Nordgren i Kalax. Mm. Det var fint. Närpes var och Kalax. Fint, ja. Varsin fin mössa. Grattis. Och en kille som vann det här lådgästen förra veckan, det var Roland Björkblom. Han sitter där borta i studion. Ska vi se om vi hittar Roland här med en kamera också så det är roligare att prata med honom. Han sitter alldeles där ni får honom i bild också. Där sitter han. Hur gammal är Roland? 13. 13 år. Tycker du om att spela bingolotto eller var det bara så att du satt med? Ja. Du gillar det? Jo, hon är lite nöjd. Såg du programmet när du blev dragen? Nej, tyvärr inte. Nej. Hur fick du reda på det då? Ja, jag skulle ha farmor på TV. Farmor var det som sa det? Ja. Du har vunnit. Vad härligt. Vad roligt. Får se vad du får i din låda nu. Du går alltså i skolan. I vilket år går du? Åttonde. Ja. Vad ska du bli när du blir stor? Det får vi se då. Ja. Inte fotbollsproffs. Nej. Det har du inte tänkt på. Titta på hans bror, det står Ronaldo Brorsa, på ryggen. Ja, det står Ronaldo på ryggen på lillebrorsan. Jag tänkte du ska säkert också vara med i Inter sen. Ja. Vad ska du ha för nummer på din låda? Nummer 4. Nummer 4? Ja. 4 ska du ha. Jag tar den och sätter där. Det är inget ont i garageporten, men det var bra att inte du vann den i alla fall. Va? Resecenter.
Oj, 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 säger mamma. Fram med simringen och solkrämen, för då har du vunnit 4 000 mark till resecenter. Jättetrevligt mästerskap. 4 000 mark ut och resa. Ja. Gratulerar. Grattis. Ja. Hej då. Välkommen till Resebyrå Resecenter i andra våningen i Revel Center Vasa. Tervetuloa matkatoimisto matkakeskukseen Vaasan Revel Centerissä toisessa kerroksessa. Boka din nästa privata eller gruppresa av vår tjänstevillpersonal. Varaa seuraava yksityis- tai ryhmämatka yhteistyöhalukkaalta henkilökunnaltamme. Resecenter, matkakeskus. Har ni sett vilken stilig man? Det är såna här snygga skärmmössor som ni vinner nu. Det här finns också i pyramiden som så kallade nitar. Där ser ni. Nitar? Nitar. Högvinst. Högvinst, ja, ursäkta. På tal om vinst, nu ska vi spela bingo igen. Först ska vi ha lite reklampaus. Ska vi ha reklam först? Ja, det ska ja, vi. Ja, vi ska ha lite reklam. Vi tar det. Vi gör vi det. Mm-mm. Mennään messuille, messuille, mennään messuille, messuille. Bema System i Närpes tillverkar isolerade lyftdörrar för hallar och industrier, samt gångdörrar enligt dina mått och önskemål. Kontakta din byggmaterialförsäljare. Bema System Närpiössä valmistaa eristettyjä nosto-ovia halleihin ja teollisuuteen sekä käyntiovia mittojesi ja toivomuksesi mukaan. Ota yhteyttä sinun rakennusmateriaalimyyjällesi. Den äkta dansgalan i Kristallen 18.11. klockan 20.00. Lasse Stefans och Fernando spelar upp till dans. Förköp på lokalförsäkringarna i Österbotten och nästa södra tulle. Lasse Stefans och Fernando spelar upp. Välkommen från när och fjärran. Mikrosystems har det mesta för de flesta. Verktygmaskiner, båtar, motorer, ackumulatorer, pneumatik med mera. Välkommen till Mikrosystems. Mikrosystemsilta löydät jokaiselle jotain. Työkalut, koneet, moottorit, veneet ynnä muut. Mikrosystems, Pietarsaari. Försäkring, lähivakuutus. Mm, mycket reklam, en del sitter väl hemma och tycker det är en jävla massa reklam. Men det är det som gör att man kan ha såna fina vinster. Att man har många reklamköpare här med bilar och grejer. Mm. Och fina ljud. Så det har det ena i det andra på något sätt. Ja, man kan inte klara sig. Nej, men nu ska vi se om vi kan klara oss. Nu ska vi först spela. Först ska vi se vad vi kan vinna i treans bingo. Kommer det? Bingo kolmosen voitto. Tulee ihan hetken päästä, sit ruvetaan kohta pelaamaan. Mars restaurang mitt Jakobstad. God lunch, mat, pizzor och alla karterätter. Vår specialitet är indisk mat. Mars keskellä Pietarsaarta. Brittisk panorama, en trivsam lunchrestaurang i centrum av Vasa med husmanskost och fisk som specialitet. Brittisk panorama viihtyisä lounasravintola keskellä Vaasaa. Kala- ja talonpoja-annokset ovat erikoisuutemme. Lugen mitt i Närpes, innestellen med god lunchmat och alla karte. Kommer ta en sväng till Lugen i Närpes. Restaurangerna mitt i stan. Mm, 100 markar på restaurangerna. Komars restauranger. Mm.
Mm. Hur mycket som helst verkar det. Komars och logen och panorama. Ja, Komars är det Jakobs då. Ja. Mm. Vi ska testa det ikväll. Det ska nu ska vi se om vi kan få testa det, ni som vinner 100 mark. Här kommer första numret i treans bingo. Satamarka ravintolaton bingo kolmosen voitto. 59-59. 59 och Otto har kommit in med ett te till. Vielä yksi te on Otto tuonut. 51-51. 51. Sjuttioåtta. 78. 58. 58. 25. 25. Sextiotre. 63. 35. 35. 57. 57. 2. Nummer 2. 42. 42. Och Otto är in med ett A. Vad kan det bli? Ja. 39. 39 ja Otto on tuonut kirjaimen A, eli nyt pitäisi saada selville tämän Oton tyttöystävän nimi. 43. 43. Ja undra vad Ottos flickvän heter. Ja, inte lätt. Det är inte lätt. 75. 75. 8. Numero 8. 16. 16. 10. Numero 10. 60. 40. 40. 26. 26. 24. 24. 38. 38. 68. 68. Bingo hade vi där. Var det bingo redan? Det var bingo redan. Jag blev helt alltså, förvånad. Jag är så van att det kommer ett djur där också. Ja. När det är bingo, men det gör det inte här. Grattis ni som man får gå på restaurangerna för 100 mark. Det är inte fysiskt. Och ni har vojta eller ravintolat satamarka. Hallå, hallå. Hallå. Vad heter du? Det här är Elspeth Stål från Petsmo. Välkommen. No, hej Katja. Det var roligt att du kom fram. Du har vunnit ganska bra under åren va? Ja, det är mamma som har vunnit. Är det mamma som har vunnit idag? Ja, men hon vill inte prata. Hon vill inte ringa? Nej. Vad heter mamma? Ellen Håkans.
Ja, men ni spelar ihop lite grann, va? Ja, vi är hemma allihopa och spelar. Vad ska ni ha för nummer då? Ja, vilka nummer var kvar då? 2, 6 och 9 är kvar. 2, 6 eller 9, vilken vill du ha? 2, hon säger. 2 vill hon ha? Ja. Då tar vi 2:an här till mamma, ska vi se vad det kan vara. Kommer det? Skandik finär. Han är kvinna, mamma får fara ut och flyga. Ser du, vågar hon inte flyga? Vi får se. Men det var ju bra för dig, då kan du ta över det. Det får vi se då sen. En Helsingfors helg för 2. Njut av den vackra huvudstaden. Skandik hotell och finär ska ni flyga med. Ja, det var bra det. Hej då. Tack, tack. Hej, hej. Hela familjen bor bekvämt på Scandic Hotels. Moderna, trivsamma Scandic till för dig. Koko perhe asuu mukavasti Scandic Hotelsissa. Nykyaikainen viihtyisä Scandic sinua varten. Finnair har de bästa förbindelserna och de bästa priserna från Kronoby och Vasa via Helsingfors eller Stockholm ut i världen. Finnairin sinivalkoisilla siivillä suoraan kotikentältä maailmalle Helsingin tai Tukholman kautta. Illaksi kotiin. Finnair. Näin voitettiin tämä upea Helsinki-paketti, arvo 4000 markkaa, Scandic Hotel ja Finnair. Ja tietysti myöskin nämä liput tanssiin ja myöskin messuun. Det ringer, hallå? Hallå. Vad heter du? Jag heter Gunnar Sundfors. Välkommen. Tack. Och du ringer ifrån? Jakobstad. Från Jakobstad. Inte ja. En och en halv mil härifrån, ungefär en mil va? Ja, en mil räcker gott. Välkommen. Tack. Har du haft någon tur under årens lopp med Bingolotto? Ja. Förlåt? Har du vunnit någonting tidigare under Bingolotto? Ja, det har jag gjort. Mycket? Ja, jag, i fjol höstas var jag... Modeweekend-gästen. Säger du det? Ja. Modeweekend, ja. Ja. Då var då du fick gå och stila dig innan och göra dig i ordning och så, va? Ja, och så fick jag vara i bingo. Ja, det fick du också. Vad ska du ha nu då? 6 eller 9? Det blir 9. Då tar vi 9:an här. Ja. Då öppnar vi den. Pyramiden. Oh. Pyramiden, förstår du. Och då har du alltså vunnit redan här uppe. Vet du vad du har vunnit? Titta nej. Här, titta här ska du se. Ja. Malin, jag hör inte. Välkommen till Norrvalla. I detta paket ingår både avkoppling och aktivitet. Njut av en massage, ett örtbad, träna i träningssalen eller ta en härlig promenad i den vackra naturen som finns i omgivningen. Dessutom erbjuds dans och andra trevliga kvällsprogram. På vårt mångsidiga center finns något för alla. Ring gärna försäljningen, telefon 38 31 500. Såg du? Ja, det var ju jättebra. Ja, tack. Du dricker Löfbergs lila kaffe, va? Ja, jag ska börja. Du ska börja med det nu, ja. För du har vunnit 25 paket Löfbergs lila. Oh. Och sen när du har druckit så mycket kaffe så är det dags att få lite relax avkoppling där. Så Norrvalla relaxpaket också. Relaxpaket heter det. För 1250 mark har du också vunnit. Tack så mycket. Nu går vi till det här steget. D, E eller F. Där finns det alltså 2 stycken nitar och en vinst. Det är ett äventyr med mat, upplevelse, tunnbar, rökpast och skön övernattning. Och sen är det 2 nitar. Ska du ha David, Erik eller Filip? Filip. Kanske du får en sån här fin mössa som jag hade på mig förut. Mm. Jag vet inte ett dugg. Vi ska se. Du vann äventyret! Titta! S-äventyr! Det blir trevligt. Det blir ju fan, vad är det någonstans? S-äventyr, vad är det? S ligger alldeles här intill. Det är alldeles här intill, så det är ingen lång resa. Du kan bo hemma och gå dit och äta bara. Ja. Och sen tar vi nedersta raden också här. G, H, I eller J. Där har du en vikroteknisk produktpaket. Och så 3 nitar. Vikroteknisk produktpaket, det är fina grejer. Mm. Och 3 nitar.
Det är G. Gustav. Ja. Det blev så. Titta vad du fick. En mössa. En mössa. En fin mössa. Nu har du alltså vunnit 25 paket kaffe, Norrvalla relaxpaket och S-äventyret och sen fin skärmmössa. Jag tackar så mycket. Gratulerar. Vikro fanns bakom J. Ja, det öppnar vi också. Ja. Du skulle ha tagit den, att vad dum du var. Du skulle ha tagit samma det. Hej då! Får jag hälsa? Nej. Vad sa du? Får jag hälsa? Du får hälsa, ja du får hälsa. Sitter i soffan. Sitter de i soffan? Känner du henne i soffan där? Ja. Är jag är gift med hennes farbror. Du är gift med hennes farbror? Ja. Hej Mia. Ja, det är ju bra. Vad blir du då till henne? Du blir faster. Ja, nästan. Oäkta faster. Oäkta faster. Då kan man säga. Hej då. Hej, hej. Hej. Ett riktigt äventyr väntar i Pedersöre och Esse. Esse Halland och Fias hemränt, en besöksgård för dig som uppskattar god mat, spännande upptåg, sköna bad och upplevelser utöver det vanliga. Esse Halland, en upplevelse för kropp och själ. Bo skönt och bekvämt under din semester vid Solhag och turistradhus i Esse. Fullständigt utrustade hus med två rum och kök, egen bastu, skön öppen spis, möjlighet till fiske, kanotäventyr och cykelsemester. Allt du behöver ta med dig till Solhaga är dina vänner och ett gott humör. Solhaga för dig som vill njuta av din ledighet. Jag försvunnit. Krakorna är borta, bökarna är borta. Ja, jag står här och skrattar för det var en jättefin vinst där. Och vi ska ha ett samtal till, ett samtal till. Hallå, hallå! Hej, det är Tony Sandalin. Hej på dig. Var ringer du ifrån? Från Solv. Från Solv. Vilken kommun ligger det i du? Korsholm. Korsholm, ja. Vi har nämligen listat ut här att det är en låda kvar och vi vet ungefär vad det är i den. Vet du det också? Kommunjakten. Det finns en kommunjakt där och så småningom. Vad har du gjort idag? Nå, inte har jag gjort så mycket särskilt. Har du varit hemma? Ja. Ja, du jobbar inte utan du går hemma och tar igen dig lite grann. Ja, jag går i skolan. Du går i skolan? Har du inte varit i skolan idag? Ja. Jag kom hem klockan 1:30. Ja, hur gammal är du? 10 år. 10 år? Mm. Sa du 10? Ja. 10 år, du låter ju i alla fall väldigt mycket äldre tycker jag. Men det är bra det förstår du, för du är på god väg. Och vad ska du bli när du blir stor? Ingen aning. Inte du? Nej. Vad gör du på din fritid? Vad gillar du för någonting mest? Nu är jag lite lata, säger jag, läser Kalle Anka. Inte idrott och inte musik och sång och sånt? Ja, musik också kanske. Musik gillar du, ja. Ja. Vilken typ av musik då? Något sådär. Dansband, va? Nej. Är det pop och rock och sånt? Ja. På disco? Ja. Ricky Martin? Nej. Inte Ricky Martin? Nej. Nej. Limpiskit och sånt där. Ja, det är bra det. Nu förstår du, nu står Katta där borta. Du tycker hon får sköta den här lådan för hon kan kommunerna mycket bättre än jag. Nu ska hon öppna lådan för det är låda 6 du ska ha. Då öppnar vi den här. Då öppnar vi låda 6. Ska vi ha Katta i bild här. Kan vi få det? Sådär, så här är låda nummer 6. Här står kommunjakten, hör du, grattis. Nu vet du väl hur det här går till? Ja. Du ska välja bland alla kommuner. Var ska vi börja någonstans? Korsholm. I Korsholm. Nej, men varför blir jag inte förvånad? Hör du. Då har du att välja mellan Replottbron, Stundars med sin härliga julmarknad. Vi ska ta och läsa lite mera om det. Börjar få fram det här. Se här. Eller så tar vi då musikfestspelen. Replottbron, Stundars eller musikfestspelen. Vilket tar du? Stundars. Stundars tycker du att vi tar. Ska vi se hur mycket resa Stundars bjuder på. 1000? Nej, säger du. Men vi reser vidare, hör du, och samlar mera pengar. Vart åker vi sen? Vasa. Till Vasa åker vi då. Och där så ska du välja mellan Öjberget där man kan ränna och ha skoj, Vasa teater med sin fina repertoar eller det härliga badparadiset Tropiclandia. Vilka vill du ha? Tropiclandia. Tropiclandia.
Då ser vi. 2000 markresa. Nu är du uppe i 3000. Ja. Och ännu ett ställe. Malax. Malax åker vi till. Där har vi då Åminne folkpark. Vi har Bergö, härliga Bergö med sin skärgårdsmarknad. Och så har vi sommarteater vid Arsto i Petalax. Vilket blir det, Åminne, Bergö eller Petalax? Åminne. Åminne. Har du varit i Åminne många gånger? Ja. Har du varit? Är det bra vid Åminne? Nå, sådär, om det är bra musik. Om det är bra musik, ja. 1000 lapp till. 4000 mark fritidsresor. Ett stort grattis. Ja, tack. Tack och trevlig helg. Hej då. Ja, detsamma. Hej då. Hej då. Okej. Okay. Ja, vi behöver inte ha någon reklam efter det, för det fick vi reda på allting om kommunjakt. Men det är en tjej på 10 år som ringde och var pigg värre där. Hon har säkert framtiden för sig i allra högsta grad om man är sån när man redan är 10 år. Nu ska vi ha föreningsdrag igen. Nu är det en som ska vinna 2000 mark. Och det är bland de föreningar som har sålt 200 brickor. Nu får vi fram och titta. Seura arvonta ja 2000 markaa tällä kertaa ja taas juostaan täällä estaan ja päästään lukemaan näitä. Katsotaan, kuka voittaa. Kraft C86. Kraft från Närpes. Mm. Gratulerar, gratulerar. Här kommer våra gäster. Nu kommer gästerna här som det står mellan. De två som nu ska vandra vidare med hjulet. Jag vet inte om vi har någon mikrofon till mig igen där som försvann någonstans. Vi tar här ska den. Vi ta det. Nu är det alltså så att här står de här. Nu är det spännande. Ja. Här har vi Ann-Sofie och Sven-Erik. Och nu är det en av er som kommer att gå vidare och få spela på hjulet. Och då har vi ett litet hjul här. Här har vi ett hjul numrerat från 0 till 9. Och nu ska ni slå på det hjulet. Och den som får sammanlagt på två slag högst får spela på de här stora hjulen. Och den andra får lite. Jag ska bara se hur hårt man måste slå. Ja, man får ta till lite grann sådär. Ska du börja? Nu slår du första slaget. Det måste gå runt minst två varv så du slår till ordentligt, va? Nu kommer Ann-Sofie att slå första slaget. Då får du stå och titta här. Och du börjar med en fyra. Så det är lite lagom, va? Mm. Och nu kommer alltså Sven-Erik Bergus fram och slår. Och du börjar med en åtta. Sven-Erik leder med 8-4. Och Ann-Sofie kommer nu att slå andra slag. Vänta lite. Nu måste du ha minst 4, vet du. Annars behöver inte ens han slå andra. Så slå högt. Nu kommer det. Minst 4. En sexa. Du har 10. Du leder med 10-8, men du har ett slag. Får du en nolla eller en etta så vinner Ann-Sofie. Får du en tvåa slår ni om. Får du mer än 2 så vinner du. Varsågod. Ja. Det blev en femma och där har vi alltså segrar. Tack så mycket Ann-Sofie och nu grattis. Tack ska du ha. Tack så mycket. Och du kommer att få lite presenter här. Ja. Bingo. Nu gäller det. Du får samla lite nu och fundera lite grann på de här hjulen. Vi ska titta lite grann här så att du med hjälp av en film står med ryggen åt också. Vi ska titta nu vad till exempel det här säkra hjulet. Först ska vi dra några loppnummer och se vilka som kommer som gäster. Nästa vecka. Där på om 2 veckor. Det gör vi, ja. Ja. Och nästa omgång vi spelar så, alltså om 14 dagar. Fram med framsidan på lotten så ska vi kolla vilka som är supergäster. Nästa gång den 17.11. Siis 17. päivä 11. supervieraat. 59.673. 59673. Andra supergästen ska ha 58.347. 58347. Ännu 4 chanser. Sen kommer den tredje utav 6. 54.823. 54823. Se vad jag har här. Och så kommer 4. Ja, du får stanna kvar en vecka. Ja. 61.146. 61146. Två chanser kvar, va? 58.176. 58176. Det är spännande. Ja. En till.
Sista chansen är 55 336. Viisi, viisi, kolme, kolme, kuusi. Nyt katsotaan sitten tämä varman pyörän voittoja ennen kuin Sven-Erik pääsee valitsee. Vi ska titta lite grann på lite reklam för det säkra hjulet. Titta nu på det här ska du se Sven-Erik vad som händer. Hartmann Järn hjälper dig att planera och inreda då du bygger, renoverar och inreder. Allt behändigt från ett och samma ställe. Hartmann Rauta auttaa sinua suunnittelemaan ja sisustamaan, kun rakennat, remontoit tai sisustat. Kaikki kätevästi saman katon alta. That's the one. Bad boy, eh? Vinne egen skooter eller motorcykel från MC-dealer. Voita oma skootteri tai moottoripyörä MC-dealeriltä. Boy, look at this. Wanted. Bandit. Suzuki. Kom med på Bingolottos julkryssning med Silja Line och resten får du i fritidsresor. Vid fritidshusmässan i Ähtäre och Japan gjorde Weekend House succé och prisbelönades. Du kan se våra fina hus och bastor på visningsområden i Vasa, Fladdan och Närpes. Weekend House har tillverkat högklassiga stockhus och bastor sedan 1974. Österbottniska traditioner märks på husens kvalitet. Välkommen till oss i stockhusaffärer. Jag såg ungefär vad det var. Och det ser det här säkra hjulet. Det är alltså så att det är 20 000, det är 25 000, det är 30 000, det är 40 000. Och det är Hartmann, McDealer, Reser och Weekend House. Och det finns alltså fyra av varje det. Du behöver inte bestämma det nu, för vi ska också titta vad som är på det osäkra hjulet. Det som man kan vinna en bil på, men också som kan bli 10 000. Kommer det. Uttern och Mercury, ett vinnande lag. Husqvarna vita linjen. Gör som proffsen, välj Husqvarna Skog och Trädgård. När ni handlar hos Ericsson kan ni vara säkra på god service både under och efter köpet. Ericsson, hyvän palvelun Husqvarna, jälleen myyjä. Mattor för målning direkt från väveriet, även vävmaterial. Edulliset matot suoraan kutomolta, myös materiaalit. Välkommen till Kantlax Väveri, tervetuloa! Gör ditt hem trivsamt. Kom till Ateljé Hemmiljö. Viihdytä en kotona. Kvalitetsmöbler till förmånliga priser hos KK Möbler. Du kan till exempel få en exklusiv Dux enkelsäng med bäddmadrass för detta pris. Välkommen, tervetuloa. Våga och vinn. Uskalla ja voita. Fiat Punto. Fiat Punto. Ja, vi har sett vad det innebar också. Det är alltså 10 000 på de här tre olika kantlagsväver i Ateljé Hemmiljö, Husqvarna Ericsson och KK Möbler och eller en bil på det. Osäkra hjulet. Det som kan bli en bil men som också ska bli 10 000. Vi vänder oss mot kameran. Har du bestämt dig? Den dör vi. Han pekar direkt på det säkra hjulet. Det säkra hjulet. Och då, innan vi sätter igång det hos Anfield så är det ju så att nu är det ju nästan tyvärr så att de som sitter där hemma hade lott förra veckan. De hoppas att du bara ska få 20 000 för då ska vi lotta ut 20 000 bland er där hemma på förra veckans lotter. För det ska gå ut 40 000 här hur det än blir. Men vi håller tummen att det ska bli 40 000 nu va? Ja, Sven-Erik valitser sitt den varman och den pyörän. Ja, jos. Niin voitte jopa toivoa, että ei mekään 40 tonnia, että hän saa vain 20 tonnia, niin arvotaan sitten vielä 20 tonnia teillekin. Katsotaan. Har du någon favorit? Hartmann, McDealer, Reser eller Weekend House? Du tar det som kommer. Då startar vi. Nu gäller det. Hos Anfield har startat och så stoppar du det. Och så går vi åt sidan så att de där hemma kan se ordentligt. Så går vi nära hjulet så får lite spänning i det. Då ska vi se. Det ska 40 000 nu. Det har ju med färgerna att göra det här. 40 000 kronor! Weekend House! Weekend House!
Weekend. Nu blir det en stockstuga. Nu får du en rejäl semester. Eller Weekend House, berätta. Weekend House, det är stockstugor. Jättefina stockstugor, sommarstugor, bastun, var som helst. Så nu blir det nog en riktigt fin sommarstuga. Du, det var väldigt. Har du plats i bastu och stock? Ja, det har du. Ja, jag har nog inte plats. Jag har just nybyggt. Du har plats nu? Nej, jag har du inte. Du har inte? Nej, jag har. Du får röja lite då så du får plats. Ja, jag får kasta ut nu. Gratulerar. Tack, tack. Stora applåder. Stora applåder. Stort grattis. Tack ska du ha. Gratulerar. Grattis. Tack, tack. Lycka till med. Presenter. Och då blev det inga extra vinster på förra veckans lotto. Nej, Sven-Erik Veikkaikki. Sven-Erik kan sopa slätt han. Ja. Och det är ju ganska bra att veta det när ni köper lotter att de där 40 000 de ska gå ut alltså oavsett hur vad man får här så lottar vi ut bland alla andra så det finns extra chanser på lotterna hela tiden. Nu ska vi gå och dra på hjulet. Vad som får komma som gäster här till nästa gång. Drar du på hjulet nu, Katarina? Bo Sandfrid drar. Han står så nära. Ja, han får dra. Två slutnummer ska det vara efter varandra. De två sista siffrorna. Fyra. En gång till. Ringer ni som har det här två som slutnummer. De ska ringa nu alltså? Ja. En till får du dra. 44 som... 44, ja, ska den sluta på. Och en dubbelnummer ska vi ha. 44 loppunummer och soitelkaa nopeasti. Ännu en fyra. Vielä yksi nelonen. Kommer du med en fyra till? Det är inte vad vi gör. 40. 40 och 44. 40 ja 44. 44. Soitto tänne nopeasti, niin pääsette vieraaksi sit kahden viikon päästä. Skynda nu och ringa alltså ni som har 40 eller 44. De två första får komma hit nästa vecka med chans på det som ni såg vinnas alldeles nyss. Föreningsbonus, 300. Alla som har sålt 300 kommer att få 1000 mark bonus allesammans, va? Siis seura bonus, ne jotka ovat myyneet 300 arpaa, ovat seuraavat ja saavat sitten 1000 markkaa bonusta. Solv IK, FF, Jaro Juniorer, BC Prickarna, Petalax Högstadium, Jeppis Hockey D Juniorer, Team IFK 85-86 och Kraft D87 Hockey. Mm. Alltså säljer man minst 300 lotter så är man garanterat 1000 mark plus vad man får för varje såld lott. Så att det här finns all anledning att sträva och sälja lotter för att tjäna pengar till föreningslivet. Mm. Tänk på det. Om 14 år är det spel igen. Absolut. Då ska vi se om vi får några samtal här innan vi lägger av för ikväll. Här är första. Hallå, hallå. Ja, vad bingovärra här, hej. Är det bingovärra? Hej du. Ja, hej. Ja, vad heter du egentligen? Per Oleberg. Och mor? I Koskö. I Koskö. Grattis. Tack. Du kastade det på lur. Vad hade du, 40 eller 44 de två sista? 44. 44, ja. 17.11 träffas vi. Ja, just det. Ja, just det. Nu först kom han på vad han har ställt till med. Ja, jag spelar åt en annan så får se om jag kommer själv eller om han kommer. Okej. Ja, nu spelar vi ihop. Det ordnar sig, det gör ni upp sedan. Ja. Grattis. Ja. Hej då, välkommen. Hej. Hej. Och så är en till. Hallå, hallå. Hallå. Ja, hallå. Vad heter du? Eva Liselott. Välkommen. Tack. Var bor du? I Kisör i Jakobstad. Ja. Mm. Och nu har du chansen om 14 dagar här att välja det säkra eller osäkra hjulet om du nu går ända fram, va? Ja. Det är spännande. Ja. Du hade väl tagit det osäkra idag om du hade varit du som hade stått där? Ja. Du är lite spelare du. Ja, jag är helt nervös. Ja, vi får väl se när du står där nästa gång. Ja. Du är den första, så jag tar det säkert, jag tar det säkert. Du är jättevälkommen om 14 dagar. Ja, tack. Hej då. Hej. Hej då. Ja, nu är vi färdiga för idag. Nu är vi färdiga för idag. Mm. Ja. Vi har dratt över tiden lite grann, men det blir ju så när det är lite extra och så vidare. Så det är, annars ska man ju försöka tajta till det så det är färdigt kanske klockan 8. Så man, kanske finns andra tv-program man vill se också. Men det finns ju inget som är så bra som bingolotto. Så det här så tar det. Ju allt. Så är det. Så är det. Mm. Helt klart. Tack ska du ha. Tack själv. Vad kommer nästa vecka här? Om två veckor så kommer Peder Söre spelmanslag hit och spelar och massor av supergäster. Och så kom ihåg, spara lotten ut ifall att om det inte går ut 40 000, då finns det extra att vinna. Mm. Men det är på lotten från den här gången. Mm. Siis kahden viikon päästä tavataan ja siinä on, silloin on Peder Sören pelimannit täällä ja supervieraita ja tämä poika on mennyt kotia Ruotsin maahan, eli sitten ollaan sitten tämä vakioporukka ja saa den här killen har åkt hem till Sverige nästa gång vi spelar. Om 14 dagar, jag har sagt en vecka hela kvällen. Om 14 dagar är det, förstår ni. Ja. Så ni inte missade det.
Tänk på det köplottet som är med i det här också. Och vilket ett spelmanslag. Det är lite annorlunda också. Det är lite trevlig musik. Det är tjosan. Ja, det är absolut. Det är knätops. Det är trevlig musik idag också. Vi ska då avsluta med lite musik. Och vad blir det för någonting? Jo. Kommer lite reklam lite först. Sponsor först. Mieti Bingolotto. Bingolotossa mukana. Jakob Statsneidens telefon. Pietarsaaren seudun puhelin. Sparbanken säästöpankki. Den äkta dansgalan. Lokalförsäkring. Lähivakuutus. Siis haluamme vielä kiittää tästä illasta ja muistakaa sitten huomenna laittakaa kynttilät palaamaan. Imorgon så är det ju alla helgon, då ska man ju komma ihåg att tända ljus. Mm. En viktig helg. Det är en viktig helg. Kyrkogårdar och annat där vi har våra närmaste anhöriga som kanske har försvunnit från oss långt tillbaka i den närmaste tiden. Allhelgonadagen ska man tänka på. Mm. Och så om 14 dagar, då är det bingolotto igen. Och nu ska vi alltså sluta med Peter Svanströms band. Tack för ikväll. Sol efter regn. Och tack Leif. Det ska nog bli musik. Kommer ja, alldeles strax, ska ni se. Vi har en liten förstärkning här i det här också, så vi måste ha med oss ett litet instrument i bakgrunden. Det är det som hänger upp sig lite grann innan man drar igång ordentligt med sol efter regn. Och för mig som är i Göteborg som vid 75 mm regn här för ett par dagar sedan är det härligt att det kommer sol. det står bandet för solen efter regnet. Nu kommer det. Så svårt att precisera.
Sjöträd.